Peter Kleva. Jag ska visa mitt WhatsApp. Men nu har jag ett album som jag fick av min kompis. Börja med något jag inte känner igen. Loka. Eller Moskva. Sen har jag Roma. Totti Limited Edition. Sen börjar vi med Ajax. Master Timid. Sen har vi spelare mål. Sen har vi Real Madrid. Ja, de här korten är väldigt bra. Nu för tiden är det snyggt. Sen börjar vi med Arsenals målvakt. Ja, Alexis Sanchez Limited. Alexis Sanchez i automatch. Har vi Chelsea. Ja, Manchester City, David Silva. Mäster, Joghurt. Malmö. Juventus. Så kommer Galatasaray. Jag vet inte vad det är för lag. München. Atletico Real. Liverpool. Jag är en legend i Liverpool. FCB. Jag känner igen Dortmund. Jag känner inte igen. Sen har jag Barcelona. Jag känner Portugal. Jag känner inte igen Paris. Sitt men inte miss. Har vi bollen. Hoppas ni gillar min video. Det här var mina bästa.